Det jag är extra stolt över det är att vi ser mjukvaran. Alla har hårdvaran, pris och produkt. Vi ser mjukvaran och det är ju vi, personalen. Som ett exempel på det så har vi nu cykelservice där våra kunder får lämna in sin cykel och få gratis service så att de kan använda cykeln till och från jobbet. När jag jobbade som säljare för lång tid tillbaka i tiden så sa min pappa alltid det. Titta på kassörskan som sitter i ICA-butiken. Sitter hon med ett leende? Ja, då möter du säkert en sån chef också. Vi har en extremt platt organisation. Ledningen bryr sig extremt mycket om alla lagkamrater i vårat lag som vi spelar i. Och det färgar av sig. Det finns inga stängda dörrar.